Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Och god morgon är det för mig. Idag hade jag tänkt att vi skulle göra en sån här video där jag testar smink ifrån adventskalendrarna. Det kommer komma ganska många såna här nu, för att jag vet att ni är många som är sugna på vissa specifika produkter och sådär. Och jag ska försöka ta med en del givetvis, men absolut inte allt. Men idag så kör vi ett fullt face, förutom concealer och foundation, för att det har inte kommit någon kalender förutom Lumene. Och det tycker jag är ett väldigt dålig sak att ha med. Så allt annat kommer vara ifrån adventskalendrar, inte heller fransar förresten, för de fransarna som jag har fått är inte riktigt min style. Det tror jag att vi har pratat om ganska mycket. Allt annat i alla fall är ifrån kalendrarna. Så jag tänker att vi hoppar in där idag. Jag ska använda som sagt en annan foundation, jag ska faktiskt spela in ett wear test idag. Men jag tänkte att vi skulle börja med att testa Fenty Beauty's Pro Filter Instant Retouch Primer. Och det här är en liten primer. Jag kommer inte säga vilka grejer som kommer i vilka kalendrar, för att en del av er vill helt enkelt inte veta. Men den kommer i en jättesöt liten kartong och den är så här gullig. Har ni sett något sötare i hela era liv? Jag tror faktiskt inte det. Och den här är väldigt väldigt populär. Jag har lite problem med min handled. Nu är det här antagligen ganska mycket förinspelat, men så att jag kan vara lite slö ibland i händerna. Så jag tar bara lite primer så här. Åh, so smooth. Super smooth. Jag vet också, jag fick tipset, det var någon som skrev det i kommentarerna på den här videon, att först massera in den och sen verkligen trycka in den var tydligen det bästa. Okej, jag har inte speciellt mycket problem med porer eller med vad ska man säga, alltså hål i huden liksom, förstorade porer eller smutsiga porer eller så. Men vad airbrush den ser ut, ser jätte flawless ut verkligen. Så att det är svårt att säga någonting om en primer, men den känns bra på huden. Den luktar inte direkt någonting, men jag tycker ändå att den här var så himla söt bara. Det är 4 ml, så den kommer absolut inte räcka för alltid, men jag tyckte att den var så himla söt, så den bestämde mig för att spara. Jag känner mig lite nermattad utan att känna mig strippad, och det var ungefär så beskrivningen skulle vara. Jag har blivit lite oljig på näsan nu i sommar, men jag tror att det går bort nu ju mer torrt det blir ute. Jag har blivit extremt torr där runt läpparna, ögonen och sånt, som jag alltid blir. Och nu hoppar en hund på mig! Kom då! Nej, han vill inte komma upp. Men det blir nog bra tror jag. Nästa produkt är någonting som jag antagligen är i topp 3 från kalendrarna, som jag är mest taggad på att testa. Och det här är Milk Makeup, jag ska säga exakt vad den heter, Cooling Water. Och det här är alltså en plumpande och nedkylande och återfuktande, alltså till under ögonen liksom. Så den kommer upp så här lite som ett stick. Jag ska visa er hur mycket det är bara. Ja, mycket i alla fall. Och sedan så gör man det lite under ögonen då. Och den här har jag varit sugen på att testa länge. Så nu kör vi och ser hur den känns. Jag tog ingen ögonkräm i morse, för en liten stund sedan jag gjorde min hudvård, av den simpla anledningen att jag ville se hur den här kändes. Nu ska vi se här. Okej, lite tacky. Alltså lite kladdig liksom. Men jag vet inte om ni ser det, men jag ser det som har väldigt torra underögon, att jag är absolut mer återfuktad. Det ska bli gött att se. Jag ska använda sen L'Oreal's concealer, som är en av mina absoluta favoriter. Det här är inget första intryck då. Så det ska bli kul att se hur den känns med det. Men det känns bra, tror jag. Men nu, jag ska spela in en annan video faktiskt, ni kan få en liten sneak peek, och det är när jag testar Lidl's foundation. Och jag ska göra ett wear test på den idag, så jag ska springa och spela in den bara, lägga på foundationen och allting. Och sedan så kommer jag tillbaka och testa resten av sminket mer. Så nu är jag tillbaka då i testa smink från kalendervideon. Så här ser alltså min bas ut nu. Jag har bara lagt foundation och concealer då. Vi ska gå vidare med strobing och contouring palette ifrån Essence. Och det här är en kräm. En krämpalett. Jag ska se om jag kan få upp den. Och den är väldigt väldigt fin. Ganska små pans. I really like it. Den här fick jag i en av Essence kalendrarna obviously. Jag ska applicera dem, men jag ska också öppna den här. Det här är en utav Ultra Flat Contour Brush ifrån Revolution, som kom i en utav kalendrarna då. Och nu ska vi se här om jag kan få ut den, för jag hade tänkt att använda den på ansiktet.
Den känns väldigt, väldigt mjuk. Men jag tänker helt enkelt gå in i en kontorfärg. Jag tror att jag kommer blanda den här som är längst ut här och den längst bort. Så ska vi se hur de känns. Väldigt krämiga tror jag. De är väldigt mjuka liksom. Okej, ganska bra färg tror jag. Väldigt hård borste. Alltså väldigt, jag ska bara lägga ut den här färgen lite, jag tog lite mycket tror jag. Alltså väldigt hård pensel. Jag vet inte. Faktiskt. Alltså den är så hårt packad. Och det är ju för att man ska kunna applicera och flytta krämerna. Men den är väldigt hård packad. Alltså väldigt. Däremot måste jag säga att jag är lite chockad över hur fint de här bländade bara så här fort. Spännande. Jag ska bara se vad som händer. Jag gillar att blända ut contour med foundationborsten som jag använde tidigare. Så jag kommer testa att blända den här lite nu. Ja, den här bländade ju saker mycket lättare. Oh, wow, jättefin. Plus att foundationen då i en foundationborste tonar ju liksom ner alltså contouren lite och blandar ihop den med foundationen. Och det är ju verkligen det ultimata goalet. Okej, wow! Älskade de här krämerna! Helt fantastiska! Den här gillade jag jättemycket, kommer absolut att använda igen. Jätteglad att jag fick den här i en av kalendrarna. Verkligen så himla fin. Det blir en väldigt naturlig shading med krämer. Och det är the best tycker jag. Så bra. Sedan ska vi sätta framförallt concealern, men också resten av ansiktet tror jag, för den här känns ganska kladdig. Och det kommer jag göra med Catrice Cosmetics Healthy Look Mattifying Powder i Translucent. Och som ni ser, och den här heter också Luminous Light, som ni ser så är inte den här riktigt translucent. Utan jag tror att den här har lite färg, så man får vara lite försiktig. Så jag kommer att testa den här på ansiktet innan jag sätter under ögonen, för att se hur den känns. Och det gör jag bara med en stor fluffig pensel ifrån Kix. Nej, det gör jag inte för den hade glitter över hela sig. Jag tar en blush brush ifrån So Eco som jag verkligen tycker om. Och testar det här pudret då på mina kinder först. Oj, vilket fint puder. Kolla, jag har liksom lystern kvar i ansiktet. Men inte, jag är inte glansig längre. Okej. Pudret kändes jättebra, men nu undrar jag, jag måste dra ifrån lite. Ser inte jag väldigt orange ut? Åh herregud. Det gör jag. Är det här foundationen menar ni? Åh herregud, kan jag ha det här på mig ens? Vi kör vidare. Vad ska jag göra? Jag kommer ha en hög tröja sen. Eftersom jag jobbar med hög tröja, men... Åh lord, nu blev jag lite orolig. Är jag verkligen så där orange på riktigt? Okej, jag tror att jag gör så här. Jag går och tvättar bort det här. Det här kommer inte gå. Jag kan inte gå ut så här. Jag ska till jobbet så här. Jag kan inte se ut hur som helst på jobbet. Jag går och tvättar bort det här och gör alla de här stegen som jag precis har gjort nu fram till bronsen på precis samma sätt, fast jag gör det med en annan foundation som jag känner bättre och som jag tycker bättre om, och sen fortsätter vi med resten av stegen. Så, nu har det gått 40 minuter typ och nu är jag tillbaka. Och jag tror fan att det som gör mig mest orange var det här pudret. Alltså, Catrice Healthy Look Mattifying Powder. Jag tänkte på det nu när jag placerade pudret att så orange jag blev. Och det blev jag. Så jag tror faktiskt att det var pudret och inte bara foundationen. Så jag får göra ett nytt försök med den någon annan dag här nu snart när jag inte ska till jobbet kanske. Så jag kan testa ut den lite mer. Men nu är vi tillbaka där vi var. Och jag har precis lagt solpuder och det var då Sunkist... solpuder, funkade väldigt bra, något varmt för mig, men ingen panik liksom. Det här är i alla fall Amazonian Clay 12 Hour Blush ifrån Tarte, och det här är i färgen Exposed. Och jag är inget jättebig fan av Tarte for many reasons, så jag har inte testat så jättemycket, framförallt inte sista åren. Men idag så tänkte jag att jag skulle testa lilla Exposed, och det här är min största anledning till varför jag är taggad på de här, är för att min kompis Sara, hon pratar, hon älskar blush och hon älskar de här från Tarte. Och ja, jag har varit sugen på att testa helt enkelt. Jättefin färg.
Och bländar det jättefint. Oj vad mycket blush det blev nu. Säger jag och lägger på lite till. Det här var ett jätte, jättefint blush. Men det, den största så här, vad ska man säga, grejen till varför de här är så hypade, det är ju att de håller sig extremt länge på huden. Och det är man ju taggad på att testa. Så jag får se hur det känns, men den kändes väldigt bra. Jag ska använda Catrice Powder Highlighter också tänkte jag. Och den här ser jätte, jättefin ut. Jag swatchade den här i öppnar video för jag kunde inte hålla mig. Jag kommer att använda 306 ifrån Linda Hallberg Cosmetics och applicera framförallt på mina kinder men också lite högpunkterna i mitt ansikte. Inte så blinding som jag tyckte att den var när jag swatchade den. Alltså det är fortfarande a lot of glow. Men inte riktigt så blinding som jag tyckte eller som jag trodde att den skulle vara. Däremot så är det ju en perfekt färg för mig. Ljust, ljust guld typ. Champagne typ. I like it. Jag gick lite långt upp här såg jag. Nej men absolut en väldigt, väldigt fin highlighter. Oj, nu slängde jag primer på golvet. Absolut en jättefin highlighter. Inte den finaste jag testat. Absolut inte. Men en fin highlighter nonetheless liksom. Laser fint på huden. Jag kan tänka mig att den här är jättebra om man har mycket textur i ansiktet. För vissa highlighters går verkligen inte med människor som har textur om man inte vill framhäva texturen mycket. Men det här känns som att det inte skulle framhäva för den är väldigt, väldigt smooth liksom. I like it! Vi ska göra lite ögonbryn härnäst och även det är en Catrice-produkt och det är Catrice Brow Palette Matte and Glow och det här är i färgen Dark, nej Hot Chocolate, Chocoholic. Jag vet fortfarande inte riktigt vad den här skimriga är till för men jag kommer använda det bruna pudret, kanske lite utav vaxet. Ska jag använda den här lilla penseln? Ja det kan jag göra. Nej gud vilken värdelös pensel. Jag ska testa. Ja, okej då. Den penseln kändes faktiskt ganska bra. Jag har väldigt nyfixade och nyfärgade bryn. Så jag behöver egentligen inte göra så mycket mer än att bara fylla i dem lite grann. Så jag gör det med pudret och den här lilla penseln. Alltså jag gillar verkligen den här färgen på mig. Jag tyckte att den passade bra. Och jag gillar ju verkligen att använda puder. Förut har jag verkligen varit en pomade kind of girl. Verkligen. Sedan har jag verkligen gillat pennor på senaste. Men puder är ändå det som jag tycker är lättast att få till mjuka fina brun. Nu blev det här ganska hårda bryn. Men jag har ju svart hår så det gör inte så mycket för mig. Men överlag så tyckte jag att den här produkten också funkar jättebra. Ett brynpuder är oftast ett brynpuder. Alltså det brukar inte vara så mycket fast. Men väldigt lätt att använda. Jag gillade till och med den lilla penseln. Så det var ju bra. Nu kommer jag bara preppa mina läppar lite så det hinner sjunka in i läpparna under tiden som jag gör resten av ögonen och så. Och det här är från MAC Cosmetics och det här är Prep and Prime Lip Pencil. Eller så här, ja, Prep and Prime Lip heter den bara. Och det är som ett läppbalsam typ. Ni ser kanske nu hur extremt torr jag är på läpparna. Så det får se lite roligt ut, som gud vad bra den kändes. Oh lord. Den kändes bra, så det får sitta på där bara lite nu. Och se roligt ut tills vi kommer till läppen i slutet. Till ögonen idag hade jag tänkt att använda Ciate London. Och det här är deras 9 piece eyeshadow palette. Och jag har faktiskt inte tittat på den här sedan jag öppnade den kalendern. Där man fick den i. Så det ska bli spännande att se hur den här ser ut. Jag kommer inte riktigt ihåg. Kartong på marken. Superfin förpackning. Babyrosa typ. Åh, lord vad fin. Det var det jag trodde. Herregud vad fint. Super fint. Jag tänkte också att jag skulle använda, inte bara, men jag tänkte att jag skulle använda de två penslar ifrån NYX. Och det här är den stora blending brushen då. Och en platt pensel typ som man kan använda för att skugga. Men innan jag gör någonting av det här så kommer jag att prima mina ögonlock. Och jag har ingen ny ögonskuggsprimer. Och jag använder aldrig någon annan ögonskuggsprimer egentligen. Utan det är P. Louise Base i färg nummer 02. Som jag applicerat mina lock innan vi går in i ögonskugga. Jag kom på att färg nummer 02 ligger nerpackad så jag tar bara 0,5. Den är ganska mycket ljusare men det spelar ingen roll. Jag kommer få samma effekt när jag har gjort ögonsminkningen ändå. Så, som ni ser i den här ögonskuggsfasen lite ljusare då vad jag brukar men det kommer bli bra i slutet. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra idag. Men jag tror att jag börjar med att packa på den här bruna. Och jag tror att den heter... Nu ska vi se här. Jag vet aldrig om man ska läsa, ni vet, precis likadant eller tvärtom, ni vet, på baksidan. Men jag tror att det här är färgen Burnt.
burnt. Yes, I think so. Burnt, I believe. Och den kommer jag att packa på med den här fluffiga penseln då ifrån NYX som jag pratade om innan. Och det är deras nummer 17. Jag tog hjälp av den här penseln också som heter Eyeshadow Brush. Och jag tror att den här är från Åhléns. Och jag är ganska säker på att jag fick den i en kalender också. Så det var ju bara ett happy coincidence. Den där bruna var jättefin. Alltså verkligen så himla fin. Jag kommer gå in med nästa nu som heter Desert. Som är den här ljusa längst ner. Samma pensel, alltså den här blending brushen nummer 17 ifrån NYX. Och bländar längst med hela den här kanten då. Så att det blir en fin gradient upp till ögonbrunet. Och det är egentligen de matta skuggorna som jag tänkte att vi skulle använda. Men jag kör alltså med andra ord NYX hela vägen upp till brynbenet nästan. Alltså wow, jag gillar verkligen de här skuggorna. Jag tycker att de gifter sig jättefint ihop, gifter sig jättefint på locket. Och wow, den här penseln är från NYX. Super, super fin och enkel att jobba med. Den har som några extra hårstrån alla längst upp. Jag vet inte om den är dåligt skuren eller om det bara är så. Men jag gillar verkligen dem. Man kan verkligen fokusera på små områden liksom väldigt löst så här. Ja, men jag gillar det verkligen. Jag kommer att ta den här NYX-penseln nu också, den andra som jag fick, nummer 10, och packa på de här under ögat. Och när jag har gjort det sen så skär jag också ut mitt half cut crease som ni vet att jag älskar att göra. Och sen ska vi testa någon av skimrarna. Alltså är det bara jag som älskar ett bra half cut crease eller? Jag hade kunnat gå ut så här. Jag älskar det. Men givetvis ska vi ha något typ av skimmer. Och jag plockade fram, men jag är inte säker på om vi ska använda det idag eller om det blir det nästa lilla video. Men jag plockade fram några av pigmenten ifrån H&M-kalendern som jag, wow. Och jag funderar på att använda det här som är typ som ett glitter. Nu ska vi se, här ska vi se. Det är som ett pressat glitter så här. Kolla här vad fint. Jag funderar på om jag ska använda det bara typ över. Eller om jag ska ta ett skimmer först kanske. Åh nej. Jo, jag hade handduken här, ja. Oh lord, why do I do this? Jag tror att jag tar ett skimmer först och då behöver jag en pensel såklart. Jag tror att jag tar den här skimret, kanske i kombination. Jag tror att jag tar de här längst ner som heter Champagne och Mink. Så Champagne och Mink där. Och jag plockar helt enkelt på dem på locket och ser hur det ser ut. Wow, vad krämiga. Oh lord. Alltså herregud. Vad färgen Mink var fin. Det är en sån här väldigt krämig skugga. Alltså den liksom slår upp ganska mycket. Men alltså herre min skapare. Jag tar lite av den här som heter Champagne då. Alla längst in, men alltså wow. Jag har nog aldrig testat en ögonskugga ifrån märket Ciate innan. Oh, I'm shook. Det här blev så jävla fint verkligen. Wow, den, alltså jag vet inte ens om ni ser, men det här ser liksom ut som någon har helt flytande metall över mitt öga på bästa möjliga sätt. Men jag tror ändå att på gränsen mellan det matta och det skimriga så tror jag att vi lägger lite glitter då. Och det här är Makeup Countdown från H&M då. Alltså i den kalendern. En av de bästa i år. Och så bara trycker jag lite här. Åh. Oh. Yes. Okej, det här är på riktigt något av det finaste jag har haft på mig på länge. Den här Ciate-paletten, helt fantastiskt. Det här glittret från H&M, helt fantastiskt. Älskar, älskar, älskar. Jag sätter bara på mig på lösögonfransar lite snabbt. Och sen så kör vi läppar. Så, nu är fransarna på. Nu tänkte jag använda en läpppenna ifrån MAC och det här är deras Boldly Bare. Jag har använt massor av läpppennor ifrån MAC men aldrig just den här färgen. I alla fall inte på mig, jag har den i mitt kit men jag brukar inte ha den här själv. Så jag tänkte att jag börjar med att linea mina läppar och jag torkar bara av den här Prep & Prime pennan som jag tog på tidigare. Älskar verkligen läpppennorna ifrån MAC, jag tycker att de är fantastiskt bra. Älskar att de är i trä också så att de är lätta att vässa. Sedan går jag in med från Sephora Collection, deras Lip Stories i Wii. Och applicerar uppe på det här helt enkelt. Det är en jättefin, lite mer rosa nude. Okej, okay, så himla krämig. Alltså direkt bara, älskar på läpparna. Speciellt nu när jag har blivit så himla torr. Men jag älskar så här krämiga läppstift, speciellt nu när jag är så himla torr om läpparna nu när hösten har kommit. Så himla fin färg också. Passar ju perfekt till ögonskuggan också. I'm impressed. Och då tänkte ni, hur många läppprodukter kan man smacka på en och samma dag? Men jag tänkte också att vi skulle testa ett läppglans. Och det här är jag orimligt taggad på. Det här är Huda Beautys Lip Strobe i färgen Shameless. Alltså ser ni den här färgen? Den ser så jävla fin ut. Så jag tänkte faktiskt att jag skulle testa den här uppe på också. Och se hur den ser ut. Ah. Känns som en dröm på läpparna. Jag tyckte nog att
läpplucken passade bättre utan glanset, men jag gillar ju verkligen glans. Kolla vad fint. Mm. Så himla bekvämt. Men frågan är om jag föredrog den här looken utan glans. Gud vad skönt det känns dock. Det är så mycket glitter eller vad man ska säga den här, för att den är duochrome. Så att jag trodde den skulle kännas lite chunky på läpparna, men det gör den verkligen inte. Utan jätte jätte bekväm och fin på alla sätt och vis. I like it a lot. Nej, den får vara kvar alltså. Mitt hår har inte riktigt torkat än, så om det ser lite glansigt ut, extra glansigt, så är det för att det är lite blött fortfarande. Men oh lord vad jag tycker om den här looken. Alltså vilken testa video. Hallå, vad är det älskling, hoppa upp då. Harley ville vara med på outro tror jag. Nej men vilken testa video. Jättekul att det var så himla mycket bra saker. Det finns en del saker som sticker ut märkvärdigt. Som krämkontorpaletten. Ciate-paletten, Tarte blushet sticker också ut tycker jag. Alla tre läppprodukterna är jättefina, det känns jätte jättebra. Så överlag en väldigt väldigt bra testarvideo. Inte så kul att det blev som det blev med foundationen i första hand, men det blev ju bra i slutändan, eller hur? Även om det tog lite längre tid för mig att spela in. Hoppas att ni tyckte om den här videon. Vill ni att jag testar mer saker från kalendrarna, så lova att lämna en liten kommentar så att jag vet att ni tycker om de här videorna. Och sen så önskar jag er en fantastisk dag. Jag och Harley ska, du ska inte äta mitt läppglans. Jag och Harley ska gå och gosa lite nu innan jag ska till jobbet. Ha det så himla bra nu. Vi hörs. Hejdå!